I den här triangeln är DE, alltså den här sträckan, den går från D till E. Den är parallell med sidan BC. B har jag där och C har jag där. Så den här linjen och den linjen är parallella. Beräkna längden av sträckan X, alltså längden av den här. Den här figuren kallas för en topptriangel därför vi har en triangel här och så sen en till triangel i toppen där den här längden är parallell med den. Och då är det så att den här topptriangeln den är då likformig med den här stora triangeln. Så för att kunna räkna ut det här xet så tar jag då X som förhåller sig till motsvarande sida i den stora triangeln, alltså 9 på samma sätt som den här längden i den lilla triangeln. 2 förhåller sig till den längden som är 6. Och här kan jag då antingen välja att göra korsvis multiplikation. Eller så multiplicerar jag bara båda sidorna med 9. För att göra det kan jag förenkla bort de här niorna där. Och sen här så multiplicerar jag tvåan med 9. Det är ju täljaren som ska multipliceras. Och då får jag direkt här att X är lika med 2 multiplicerat med 9 delat med 6. Både 2 och 6 är jämna tal. Så 6 går att dela med 2. Det blir 3. Och 2 går att dela med 2. Det går en gång. Sen 9 och 3. Talet 9 delbart med 3. 9 delat med 3. Det är 3. Och 3 delat med 3. Det är 1. Så här har jag 1 multiplicerat med 3 och det är 3 och så delat med 1 och det är samma sak som att låta 3 stå kvar. Så svar här x är lika med 3 och så tittar jag på enheten där så skriver jag centimeter efteråt så svaret 3 centimeter.